Jaha, här sitter jag på Hornsgatan vid Mariatorget på Södermalm i Stockholm vid stampuben Black and Brown. Och med mig har jag Charlotte Centervall och Frida Örn i Cookies and Beans som kommer till regna den 1 augusti. Ja, det har varit en hektisk vinter och vår för er. Har ni hunnit att pusta ut någonting? Ja. Jag har varit i Istanbul en vecka. Vi har haft lite soft i maj faktiskt. Vi gillar det mycket. Ja. Nu drar ju sommaren igång så då kommer det bli massor av spelningar hittills. Vad ser du? Är plattan klar? Nästan. Det ska spela in. Vi har två låtar kvar att spela in. Sen är den klar. Så ska det mixas och jonas. Det känns så jäkla bra. Det kommer bli tryggt. Det känns så kul. Ja, det känns jättekul. Vi kommer bjuda på lite låtar från plattan. Spelningen. När kommer ni släppa den? September. Ja. I början av september. Jag såg på er spelplan att ni, den, vad blir det? 31 juli så var den uppe i Luleå eller någonting sånt där. Ja. Det blir verkligen långa sträckor att transportera sig. Ja. Det är tur att det finns flyg ibland. Ja. Vi ska faktiskt åka till Frankrike. Nu är det. Om några dagar. Och spela alltså? Ja. Mm, det är roligt. Se lite hit och dit. Mm. Ja, och vad har ni känt för efterdyningar nu till Melodifestivalen? Vad har ni? Mailboxen bombarderad och folk som ringer? Det var ett så här, det var ett bra respons. Det var ett som äkta respons på något sätt. Det vill säga, det är verkligen folk som har hört av sig och sagt att det, alltså att det som vi gjorde på Melodifestivalen, att de hade tagit det till sig och tagit det till sitt hjärta mer än att det var liksom bara fan vad tuffa det var eller fan vad bra, liksom, vad bra det var, utan mer såhär bara, ja men åh, jag tyckte så mycket om det, jag lyssnade på den i bilen varenda dag, liksom, det är såhär. Det är kul när man kan. Jag har gjort liksom att folk tycker om det riktigt. Ja, vi får ju inte glömma bort att Linda Ström är inte är här. Så den här blomman får väl symbolisera Linda då. Det är Linda, ja. Okej, ja, det behöver man göra ibland. Bor ni här på Söder båda två, eller? Jag bor i ett hotell. Sen kommer cykeln. Du kan se packpåsen. Vi tar den och spelar en halv. Men det går ganska bra, för det är nästan bara nedförsbacke framför det. Ja, det här med allt på munspelet, där har ju du en liten gimmick, tycker jag, som man aldrig kan alltid notera när du plockar upp den ur ett dolt ställe. Är det därför att det är bekvämt att ha det där du har det? Vad ska jag annars ha det? Det är fickor på klänningen. Nej, inte mina klänningar, men det finns inga fickor. Nej. Spelar ni munspel alla tre, eller? Eller är det bara du, Frida, som spelar munspelet? Ja, jag spelar också lite munspel. Mm. Och Frida spelar med. Charlotte kan göra väldigt många saker samtidigt. Spela grym gitarr och munspel. Mm. Jag koncentrerar mig på en sak i taget. Mm. Du slipper den här föreställningen. Ja, det är precis. Ja, det var ju du som, Charlotte, som spelade gitarren under Melodifestivalen. Och ni körde inte alla tre som ni brukar göra, va? Ni spelade väl? Alltså, det var ju på vilken låt det är. Liksom, ibland behöver vi alla tre gitarrerna, ibland behövs inte det. Då är det bättre att ha en gitarr, liksom. Vi gillar ju att det blir olika för varje låt, liksom. Att det är olika dynamik och olika... När det håller igång, då är det oftast alla gitarrer, liksom. Och sen så när det är lite lugnare, då kan man skala av det lite, liksom. Det blir trastligt och förändrat. Vi använder ju också shaker-tapper i handklappsdamm. Allt sånt är ju också det. Precis, så det blir ju lite orkester liksom. Alla har sin del och så byter man runt liksom. Det blir som, man täcker upp tummar och bas också på något sätt när vi kör. Jaha, och nu skulle ni åka och repa, förstod jag rätt? Ja, vi är på Frankrike. Okej, när åker ni? Oj, det låter trevligt. Det är inte så blåsigt och kyligt som vi har här nu, trots att solen skiner. Nej, jag hoppas på sol. Ja. Fast det är båda detta på. Det skulle regna, tror vi. Aj då. Men, kul är det nog. Ja, det var kul att få träffa er. Och som sagt, 1 augusti, en lördag. Vi då kommer ni till Regnagården. Ha det så bra och lycklig resa. Tack så mycket. Hej då. Hej då.